Hejsan på er och välkomna till en Q&A. Vi alla vet hur det här går till. Frågor, svar, vi sätter igång. Vilken av dina frisyrer som du har haft är du mest nöjd med? Älskar det du gör. Tack så mycket. Alltså saken är att jag älskar ju alla frisyrer jag har haft när jag har dem. Men sen tröttnar jag ju, så som med alla frisyrer jag har haft. Liksom nu det senaste med det långa löshåret. Jag älskade långt hår, men jag tröttnade. Och då gjorde jag det här. Så att just nu är det ju det här som är min favorit hittills. Det är väl för att det är det senaste och jag hade tröttnat på det tidigare liksom. Så att man... just nu, this. Hur stor är din familj? Vi är 8 i min familj. Jag har 5 stycken syskon. Och 2 föräldrar. De är gifta fortfarande. Många tror att jag har skilda föräldrar, men det har jag inte. Det är bara det att min pappa inte brukar vara med i mina videos alls. Så, men vi får se hur det blir i framtiden med det. Hur många år är du? Jag är 17. 01 alltså. Hur ofta går du till kyrkan och brukar du gå till kristna läger, exempelvis Nyhem? Just nu går jag inte i någon speciell kyrka, då jag inte riktigt hittat någon som jag passar i. Just för att, alltså, man hade gärna velat vara där liksom lite yngre. Och så, men det är inte helt lätt att hitta. Men däremot så upprätthåller jag min tro hemifrån också liksom, så att det inte är några större problem. Och nej, alltså jag brukar inte vara på kristna läger. Jag har varit på Nyhem några gånger när jag var yngre, men jag är ingen pingstvän, så att då brukar inte jag åka dit nu liksom. Du nämnde nyss att det inte intresserar dig att gifta dig i kyrkan. Varför? Det var någonting som jag svarade på. Jag hade alltså en liten Q&A på min Insta story och då svarade jag på den frågan att jag inte intresserade mig av att gifta mig i kyrkan, och nu undrar folk varför. Och det är ju så att jag är ju kristen, det vet ni. Men alltså jag har ju alltså aldrig känt det här suget att gifta mig i kyrkan och ha så mycket folk som glor och att man är typ såhär center of attention. Nej, det kan ju givetvis förändras så, men det är väl lite så jag har känt i hela mitt liv och känner nu också, att jag hellre liksom kör, vad heter det? Borlig vigsel? Tror det heter. Som sagt så kan ju det förändras, och det är inte så att jag har bråttom att bestämma mig för hur jag vill gifta mig liksom. Lugn bara, lugn. Skulle du vilja dejta någon kille som du gillar? Alltså det underlättar ju om man dejtar någon som man gillar. Favoritkaraktär i Skam. Mina favoriter är Nora och William. Så att jag har ju liksom gått tillbaka i efterhand och bara sett på säsong 2 för deras skull liksom. Hur känner du för att fylla 18? Känns det roligt eller bara jobbigt? Alltså jag tycker inte det känns jobbigt. Jag tycker det ska bli skönt. Lite mer frihet. Nej, men det ska bli kul bara. Bara kul. Tror du att du kommer jobba med sociala medier hela livet? Alltså nej, det tror jag ju inte. Alltså nej. ni kan ju inte förvänta er att 40-åriga Lisa sitter och filmar YouTube-videos när hon öppnar julkalendrar. Alltså nej, it's not gonna happen. Jag antar väl att YouTube har sin tid och sen så kommer det antingen bli till något annat inom sociala medier eller något sånt där. Inte att jag kanske är i center of attention om man ska säga, utan jag kanske är mer i bakgrunden, hjälper andra eller jobbar inom det på något sätt, eller så gör jag något annat. Jag vet inte, jag tar det som det kommer. Jag är inte orolig över framtiden. Det här är mitt beslut och jag tycker att det är så viktigt att jag gör detta nu när det går, när jag tycker att det är så kul. Skolan kan vänta, jag kan börja plugga igen. It's not a big deal. Vart vill du bo när du flyttar? Jag får mycket frågor också om så här, ja, men när har du tänkt att flytta? Hur ser det ut i framtiden med det och sådär? Och alltså jag tror ju givetvis att jag kommer flytta inom ett par år. När är väldigt svårt att svara på, men givetvis så kommer det ju ske någon gång att jag flyttar hemifrån. Och vart jag vill bo då, alltså det beror ju lite på vad jag liksom gör i livet då. Alltså håller jag fortfarande på med YouTube så kanske det blir så att man flyttar närmare Stockholm eller till Stockholm. Då det underlättar i mitt jobb så. Alltså jag känner väl att jag kan flytta lite varstans så. Inte så högt upp dock, men alltså Stockholm där hade inte varit något problem. Alltså så här med mitt jobb och så, det hade väl bara underlättat antar jag. Många säger att du är otrogen. Är du det? Alltså jag har ju inte haft något förhållande, så att det är ju väldigt svårt för mig då att kunna vara otrogen. Men däremot så är ju otrohet något av det vidrigaste som finns. Så att det är ju ingenting jag kommer syssla med. Utan jag är ju väldigt emot det. Och sen så är jag väldigt lojal som person, så att jag skulle aldrig gör det mot någon. Är själv kristen och går i Svenska kyrkan. Undrar var du kommer ifrån, som exempelvis pingst, EFS och så vidare. Jag är kalvinist. Har du några låttips? Ja, jag kan bjussa på några. Vänta.
Har det varit svårt med din kristna tro under skolgången? Alltså det har ju inte alltid varit lätt, det har det ju inte. Folk har haft åsikter, folk har varit elaka, slängt ur sig grejer, skrivit grejer, elaka saker till mig, om min tro. Kan man inte bara lära sig att acceptera varandra? Alltså kära någon, tänker jag. Under den tiden som du var mobbad, hade du några självmordstankar? Jag har ju undvikit att svara på den här frågan. Alltså antingen har jag sagt bara rakt av nej, eller så har jag inte svarat på den. Alltså så. Men om jag ska vara ärlig så har det ju varit en period i sjuan där jag hade såna tankar. Just när jag var så utsatt och jag såg ingen lösning på det hela. Och sen så var det liksom så, som man får läsa om i min bok, så var det ett hot från en skola som låg i närheten där det var planer på att putta ner mig på tågspåret som jag behövde passera fram och tillbaka till skolan. Och det hotet nådde ju även mina öron. Så att jag tänkte väl lite så här, ja men få det överstökat. Och sen när det inte hände så tänkte jag, men ska jag gå och lösa det på egen hand? Alltså det var lite så. Det som har varit och jag har inte haft såna tankar alls sen den perioden och med det hotet. Utan det var just då liksom. Efter det så har jag liksom verkligen, jag vill ju leva och sen har jag liksom strävat efter att ta mig igenom det tuffa. Utan att se döden som en lösning. Utan jag ser livet liksom och ser framåt. Har dina mobbare tagit kontakt med dig eller sett dig på något annat sätt efter boken? Jag har haft typ 2 stycken bekanta som har hört av sig. Men de var ju yngre än mig. Och inte involverade. Det har liksom inte varit de, alltså grundproblemet. De som skapade och de som höll i det hela. Ingen av dem har ju kontaktat mig. Däremot så var det ju en av de ledande som faktiskt dök upp på en av mina signeringar för ett tag sedan. Det var en upplevelse. Men alltså det var ingenting som gjorde mig rädd så. Utan det var lite så här, vad har den personen här att göra? Alltså på riktigt liksom. Och den personen ställde sig faktiskt i signeringskön med min bok i handen. Men givetvis så fick inte den personen komma fram till mig. Alltså nej. Utan den fick lämna platsen då. Får du mycket DMs? Och ja, det är mycket DMs. Alltså det mesta är det som folk som tycker om det jag gör. Vi pratar om boken och bara skickar något trevligt så. Men alltså sen jag klippte mitt hår, alltså då har det ju bombarderats med killar som vill gå på dejt med mig. Jag har inte svarat någon, men alltså jag har ju sett väldigt intressanta raggningstekniker. Det var någon som skrev, ska vi gå på dejt eller gifta oss direkt? Väldigt rakt på. Och någon annan skrev, du är mitt nästa misstag. Ha? Liksom, va? Intressant, men nej tack. Kan du göra en video där du testar Bianca Ingrossos smink? Jag har faktiskt beställt både borstsättet och paletten som jag ska göra en video på. Så det ska bli väldigt spännande. Jag har höga förhoppningar, det har jag. För att hon har verkligen satt ribban högt nu. Liksom i sättet hur hon pratar om produkterna. Så det ska bli spännande att testa. Är du helt svensk? Det har kommit väldigt mycket nya folk till kanalen på det senaste. Jag har ju för 17 440 000 prenumeranter nu. Alltså what? Tusen tack! Så då kan jag tänka mig att folk inte vet mitt ursprung. Säger man ursprung? Jag vet inte. Min mamma, hon är ju helholländare. Så då är jag halvholländare. Och sen så min pappa, hans mamma är från Finland. Så då är han halvfinsk. Och då är jag en 25% finsk. Och sen 25% svensk. Så är det. Jag sitter här och redigerar videon. Och alltså, vart är avslutet? Liksom hur kan jag ha missat att säga hej då? Avsluta videon. It's a thing. Du har gjort det här i 7 år. Ha? Jag har hållit på med YouTube i 7 år nu. Och jag tror seriöst att det här är första gången som jag har missat att säga hej då. Jag vet inte hur jag känner kring det här. Men jag får ta och avsluta nu i alla fall. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Ta i så fall och tryck tummen upp. Ta gärna och prenumerera och klicka i ringklockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Och glöm inte att ni kan skapa ett konto på Google för att då ha ett YouTube-konto för att kunna prenumerera. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Thank you.